nu då, Robert? Tungt, Pelle. Jag åker inte mer. Du måste, Robert. Du måste försöka. Vi ska vi. Håll ut, Pelle. Du måste hålla ut. Ja, jag vet. Allting har sin tid, Pelle. Ja, jo. Pelle! Eländet har sin tid. Ja, jo, jag vet det. Men det är snart över, Pelle. Bara några meter till och vi lämnar den här förbannade hålan under molnen för gott. Ja, låt oss hoppas det. Som fria människor, Pelle. Ja, jo, visst. Äntligen fria. Ja. Så kan vi bara pyssla om varandra. Ja, jo, det blir skönt. Och göra det som vi tycker är roligt. Ja, jo, det där låter bra. Skulle vi inte förtjäna det, Pelle? Är vi inte värda det som vi har slitit? Bara ett par meter till!